Hår, og så er det bivaksede biter som vi varmer opp. Det her er anika oliv, og det der er vanilj. Kunsthjulsoliv. Ja. Det er smertestillende, og det her er nesten smertestillende. Det er for muskelverk og svullnad. Precis. Det er mer muskler og dermed allmenn smertelindring. Ja, vi skal helle opp det her. Ja, vi skal smelte, vi skal gojse ihop seg, og sen heller vi opp på burkar, og så kan vi använda det. Ja. Så. Nu har det smält ihop. Och vi har tagit av det från plattan. Sen ska vi röra och röra och röra, så att det svalnar av. Och sen ska det, när det är grumligt i botten och man inte ser botten längre, så ska man passa på att hälla upp det i burkar, för då är det salt nog. Jag har ju koda med.